Hon har blivit utsedd till Sveriges mest beundrade kvinna och Sveriges bästa informationschef. Nu slutar Lotte Knutsson som kommunikationsdirektör på Fritidsresor. I dagarna släpps hennes bok Nödrop när krisen kommer. I Nödrop beskriver du en incident när du flög i våras. Berätta. Nej, det som hände det var att jag blev väldigt lätt åksjuk, så jag brukar alltid äta såna här illamående tabletter inför flygturer. Men det hade jag glömt och jag var jättetrött och hade jobbat och det hade varit jättemycket innan. Och så satt jag där på 10 000 meters höjd och började äta väldigt god choklad och moffa i mig glupsk som jag tyvärr är. Och så blir det turbulens. Och det blev lite för mycket, jag blev väldigt lätt åksjuk. Så jag blev rädd, jag trodde jag skulle börja kräkas. Så att jag började bli rädd för att kräkas, för det vill man ju inte på ett flyg. Och sen så började jag känna jättekonstigt att jag började kallsvettas. Och så började händer och fötter domna och jag fattade ingenting. Så jag vände mig om så här till min kollega och försöker väsa fram. Men det gick inte, jag kunde liksom inte prata och så började jag gråta för jag blev jättestressad. Och jag tappade känslan i händer och fötter. Och det visade sig att det var inte att jag trodde jag behövde syrgas och jättesjuk. Men det visade sig att jag hyperventilerade. Och det kom fram en sjuksköterska, flygvärdinna till mig. Och frågade om jag var flygrädd. Och hon undrade om du kanske aldrig har flugit förut. Och det har jag onekligen. Så jag fick ingen syrgas. Det var inte tal om det. Nekade hon mig abrupt. Och sen fick jag andas i kräkpåsen. Och det passade ju bra eftersom jag mådde så illa. Och då, för då lugnar man ner andningen. Och så småningom kom känslan tillbaka i händer och fötter då. Men det var jättejobbigt och jag började gråta. Och det är jobbigt. Det är jobbigt att gråta inför andra. Så det, jag lärde mig och insåg att det är min skräck. Förlora kontrollen genom att gråta. För man visar så mycket svaghet då. Och naturligtvis då är det min stora skräck. En del har råttor, andra har att tala inför folk. Du berättar om din egna strategi Face Your Fears. Berätta. Ja, alltså det här med face your fears, det handlar väldigt mycket om att det finns ju väldigt mycket sådana här käcka råd om att om man är rädd för någonting så är det som, nej men tänk inte på det, och det hjälper ju inte, för dessutom kan man ju inte sluta tänka på det. Så istället för att försöka att inte tänka på det man är rädd och orolig för, så har jag en taktik där jag istället tänker i alla steg, vad är det värsta som kan hända? Många är ju rädda att hålla föredrag till exempel. Men istället för då försöka att inte tänka på det, vilket går jättedåligt, för det är massa energi som går åt. Så men vad är det som, värsta som kan hända med att prata inför folk? Ja, det, vad är det jag är rädd för egentligen? För det är ju rädslor alltid det handlar om. Ja, men då kanske det är att jag är rädd för att säga fel saker, kan vi säga då. Ja, okej, men vad är det som är så farligt med att säga fel saker? Kommer publiken bli arg? Nej, det är det ju inte då. Alltså, det är att någon från mitt jobb ska höra. Ja, men vad är det så rädd för med det? Jo, det är kanske egentligen att de ska tycka att jag är okunnig eller dålig. Ja, men vad, alltså, och så får man liksom bena ner det ända till absurdum när man till slut tänker så här. Ja, men om jag ska få sparken för att jag har stakar mig på ett föredrag, Då kan de liksom vara utan mig. Så man får liksom nästan in absurdum driva alla de här orostankarna tills man har benat ut vad det är man är rädd för och inser att det är ju inte så farligt egentligen. Du har förändrat ditt yrkesliv mycket på sistone. Slutar som kommunikationsdirektör på Fritidsresor, men fortsätter som styrelseproffs i Hennes & Mauritz och Stena Line. Hur tänker du dig ditt jobbliv nu framöver? Ja du, om jag det visste. Jag vet faktiskt inte det, och det känns kul och spännande. För första gången jag känner ganska stor frihet, och jag har också möjligheten att tänka efter lite grann för första gången i mitt liv egentligen, yrkesmässigt då. Så att jag har lite olika idéer och lite olika spår, och sen får vi se vad det blir.